allihopa! Hallå allihopa! Hallå! Jag har övat. Alltså det funkar, men det funkar. Inte riktigt där än, vad tycker ni? Hur känns det, Jocke? Med? Att vara här! Det känns jättekul, det var länge sedan nu. Ja, det är snarare jag som är här eftersom jag är hemma hos... Du är hemma hos mig? Ja! Och vi ska filma en liten julvideo, för det här är sista videon jag kommer lägga upp innan jul. Och nyår tror jag. Tror jag. Du kommer vara bort ett bra tag du också. Jag tar semester från YouTube. Lite jullov. Ja, så jag tänker avsluta fint med Jocke här med en liten Christmas present tag. Christmas present tag challenge. Tag. Fast det är ju inte en tag, för din tag består av en massa frågor. Ja, fast men vi ska tagga... Vi ska ju tagga folk och göra den. Okay. Så it's a tag challenge. Det är din kanal du bestämmer. Jag bestämmer, ja, det är en tag. Det är en tag. Okej, okay, så att det vi ska göra idag, det är att jag har valt ut en YouTuber som du ska köpa julklappar åt. Mm-hmm. Och du ska välja ut en YouTuber som jag ska köpa julklappar åt. Ah. Så man ska komma på 3 julklappar och man måste komma på en bra motivering. Så det ska alltså passa den här personen. Så du kan inte bara köpa strumpor för att alla behöver strumpor, utan det ska vara någonting för specifikt den personen. Ah, okej. Men okej, jag är redo. Eller jag har ingen aning verkligen. Alltså nu känns det som att nu kommer jag jättesvårt att komma på grejer bara för det. Men vi kör. Jättelångt ut. Jaha. Nu är jag med i bild igen. Okej, är du redo? Jag är redo. Den personen som du ska köpa 3 julklappar till är Pojken Drömmer. Oj. För det första så skulle jag köpa en charmkurs till han. Och sen skulle jag köpa en jag skulle köpa en sån här, vad heter det, en fjäder, precis. Och sen skulle jag köpa en flaska Coca-Cola skulle jag köpa. Ja. Okej, motivera skärmkursen, för he needs it. Och sen nej, men alltså Mikael är en väldigt snäll person. Mikael är en väldigt trevlig och snäll person ibland, när han vänder den sidan till. Men, kanske är det att han redan har gått en skärmkurs kanske. Så han vet när han ska vara trevlig och inte. Fast då behöver han ju inte ha en skärmkurs. Då kommer han bli jätteledsen för mig. Men tänk om han alltid var otrevlig från början och fick en skärmkurs. Så kan det vara. Ja, och den här fanen då, ja. Det är just för att han är den diva han är, så han går omkring med den så här och bara ja. Och sen för att vara snäll då så skulle jag köpa en flaska Coca-Cola bara för att jag vet att han tycker om Coca-Cola. Så lite snäll bara. Gillar du cola, Mikael? Nej. Jo, det är du visst det. Han dricker jättemycket Coca-Cola. Coca-Cola eller mjölk. Nej. Eller mjölk skulle han kunna få. Ja. Också. Ja. Du ska få en liten mjölk av mig. Nej, men det var det. Det är mina julklappar till Pojken Drömmer. Okej, Sara, är du redo för att veta din person? Ja. Du ska köpa julklappar till Daniel H. Okej. First of all, vi alla sett Daniels senaste video. Eller jag vet inte om det blir senaste nu när ni kollar på den här, men en av de senaste videorna Daniel la upp, det var när han hade sina torra händer. Och det skär i mitt hjärta när jag ser att Daniel inte har fina händer. Jo, ja, han har fina händer, men alltså när han har brustna händer för att de är så torra, så jag hade köpt en jättebra handkräm till honom. Det första hade jag köpt. Behövas. För andra hade han fått en portabel mobilladdare av mig. För han har aldrig laddat mobil. Vet du vad? Han har en portabel laddare, bara det att han väljer att inte ta med sig den. Alltså jag skulle köpa en inbyggd i hans jacka i så fall. Ja. Och det tredje jag hade köpt en jättetjock dunjacka så han aldrig behöver frysa. Ja. Han fryser hela tiden. Ja. Han är också här för övrigt. Mamma Songbird. Mamma, ja. Jag tänkte säga att du var lite mer snäll med dina julklappar och omtänksam. Men jag var också det med mina. Jag köttar på för fan. Förlåt. Ska vi köra fler? Oh my god, vad roligt. Kan vi inte köra till person? Ja, tanken var att vi bara skulle ta en varsin. Alltså. Ja, men vi tar mer. Vi tar fler, okej. Då är det din tur. Okej. Den personen som du ska köpa en julklapp åt igen. Sasha. Oh my goodness, vad ska jag köpa till henne? Alltså Sasha har ju allting. Alltså hon har verkligen det, hon köper det hon vill ha.
Men det Sasha skulle behöva, alltså Sasha är ju som queen, så hon skulle behöva, det är en private jet skulle hon behöva, så att hon kan ta sig överallt, flyga jätte hem till Sverige liksom så här. Mm. Det andra jag skulle köpa, jag skulle köpa ett årskort på så här Disneyland åt henne, så att hon kan vara så här med Minnie Mouse hela tiden. Mm. Och det sista jag skulle köpa är en, jag skulle köpa ett nytt bedset som hon kan ha i sin säng, som hon har i bakgrunden när hon filmar. Hennes dekorationssäng som hon har i bakgrunden när hon filmar. Det skulle jag köpa. That moment när man köper en säng. För att den är fin i bakgrunden. It's Sash. It's Sash. It's Sash. And we love her, yes, for that. Yes, Queen Sash. Okej. Nästa person som du ska köpa julklappar till är Clara Henry. Oj. Okej. 3, 2, 1. Hon har fått oändligt med mänskligt. For obvious reasons. Mm. Sen hade hon fått, alltså typ, gud vad jag låter egocentriskt, men någon gång i mitt liv så vill jag skriva en bok, och jag vill att hon ska vara första personen som läser den. För hon har själv skrivit en bok, så då kan jag få kritik av henne. Och sen det sista hon hade fått av mig. Men det var då, nu sa du inte ens vad hon skulle få. Du sa bara att jag vill skriva en bok och så skulle jag få kritik av henne. Ja, men alltså hon får första utlagan, eller vad heter det? Första exet eller? Ja! Ja, ja, okej, okay, då förstår jag. Första exet. Jaha, det var det. Ja, ja, okej. Okay. Mm. Och sen, oh my god, vad ska jag köpa sista till henne? Åh nej, vad jobbigt. Infinite travel med SJ, så hon kan åka fram och tillbaka till sin familj i Göteborg. Mm. Det var snällt. Det var jättesvårt, faktiskt. Gud, jag har varit lite svettig. Fick sprutsvettacka Klara. Ja, Jocke. Ja? Nu har vi köpt julklappar till många. Till många, 4 personer. Ja, men då har vi avverkat 4 stycken personer i alla fall. Så då, nu är det bara några stycken kvar. Nu är det bara resten man känner kvar, som man ska köpa till. Det kommer bli dyrt. Det kommer ju jävla dyr jula med dina privatjet och... Jajamän, så. Men pengar, alltså man säger man, mot kärlek, liksom det kan inte mätas mot varandra. Nej. Tack för att du ville vara med i min video, Juke. Tack för att du fick vara med. Och vi har gjort en video på min kanal också. Mm. Som jag tycker att ni ska kolla in. Det är jättekul, ni kommer till gången. Ja, och om ni kommer från min kanal hit så tycker jag att ni ska passa på att prenumerera på Sara. Om ni vill se videon vi gjorde på Jukes kanal så finns det en länk här. Eller nere i beskrivningen. Mm, det gör det. Ja då, jättekul. Och om ni vill se fler videos med mig och Sara så tycker jag att ni ska ge den här videon tumme upp. Tumme upp, tumme. Och prenumerera. Ja. Och prenumerera på Jocke. Ja. Det där var Daniel H.s rap i bakgrunden. Tack så mycket för att ni har kollat, hörni. Och så ses vi igen nästa gång. Hej då. Hallå allihopa. Här sitter jag. Tack så mycket för att ni har kollat, hörni. Oj, det var snabbt avklarat. Kommentera. It's like ah.